This meeting is being recorded. Yes. Då, inspelning igång, det betyder att mötet har börjat. Det här är, jag vågar inte säga hur många webbinarier vi har haft än så länge, men det är kanske tionde, vad vet jag. Och vi har rört oss från allmänna strategier runt sociala medier över offentlig sektors användning och har nu hamnat i skolan. Och hur skolan eller sociala medier kan tjäna skolarbetet. Och jag är ju då inte bara byråkrat, jag är ju också pappa. Därför intresserar det här mig lite speciellt. Att veta hur det här kan vara till nytta för mig och mina barn. Till vår hjälp har vi Kristina Alexandersson. Lärare och numera på Webbstjärnan. Du får gärna berätta någonting mer om Webbstjärnan sen. Vad det står för. Jätteroligt att ha det här. Vad är Webbstjärnan? Webbstjärnan är en skolsatsning som Stiftelsen för internetinfrastruktur har. Som handlar om att lära elever eller få elever och lärare att jobba med internet i skolan och publicera skolarbete på nätet helt enkelt. Och då kommer ofta sociala medier som en bieffekt eller man ska säga. Många av våra UF-lag använder Facebook eller Twitter eller andra kanaler för att nå sina kunder eller för att marknadsföra sin produkt. Men det riktar sig till eleverna där eller? Det riktar sig till elever och lärare. Vi har, det är ju skolarbete så det är ju läraren som initierar det kan man väl förhoppningsvis tänka sig, eller det tror vi i alla fall. Och det är eleverna som då gör sitt skolarbete. Istället för att göra det bara traditionellt och lämna i lärarens fack så kan man publicera det på en webbplats eller göra en blogg eller göra ett forum där man diskuterar en fråga. Eller man kanske gör sitt projektarbete och så redovisar man det som en webbplats istället. Vi har väl ungefär 1700 bidrag i år som 1700 bidrag från olika skolor i Sverige som deltar i våran tävling. Är det alltså 1700, men är det då webbplatser som tävlar eller är det enskilda? Ja, vi har inte 1700, än så länge har inte tävlingen dragit igång utan den börjar den 1 april. Och så här långt har vi ungefär 440 bidrag som är publicerat sig som är med i tävlingen. Så vi hoppas att vi ska få ännu fler fram till 31 mars. Ja, härligt, roligt. Ja, det är ett jätteroligt projekt och alla är ju, kan vara med. Det är ju liksom inte så att det är bara för gymnasieskolan utan det är allting från att man gör en klassblogg i årskurs 1 på grundskolan ända tills att man gör sitt projektarbete i årskurs 3 på gymnasiet. Så vi har alla tävlande från 6 år till 19 år i den svenska skolan. Och det vi ser är att man kan använda internet till precis allting i skolarbetet. Det är jättehäftigt faktiskt. Men du jobbar inte bara med Webbstjärnan, du är dessutom någonting på kreativ kommun. Jag träffade projektledaren för Creative Commons igår och han var så nöjd med att han har gett mig en så fin titel. Ja, jag är skolombudsman för Creative Commons i Sverige. Det är mer på ideell basis. Men ja, det vet jag. Det finns många som har frågor och funderingar runt Creative Commons om nyttan och möjligheterna med det där. Så det är ju ett hett ämne kan man väl säga. Vet du om det används mycket i skolan? Jag var faktiskt inne på det du bloggade på Creative Commons för några dagar sedan och tittade på vad du skrev då om ett antal skolor som jobbade med det. Det lät spännande. Kan du berätta mer? Det man kan se, eller vi ser ju i Webbstjärnan ser vi ju väldigt många fler lärare som jobbar med Creative Commons. Det blir ju en del av det här med att man jobbar med webbpublicering i skolan och så ska man försöka hitta material eller man ska publicera, man ska hitta bilder, man ska jobba med kroppen. Ja, hur hittar vi bilder någonstans på nätet som vi får använda och sprida? Och då är Creative Commons ett bra alternativ för många av de lärarna. För att då får man använda material, men det är fritt och tillgängligt om man följer de villkor som finns. Så vi i Webbstjärnan upplever vi att vi har många lärare som faktiskt använder Creative Commons tillsammans med sina. Används det som en diskussion runt upphovsrätt då? Eller är det mer att man... Ja, det blir ju naturligt. Hur man än gör, när du ska publicera det på nätet så blir upphovsrätten en fråga som du måste förhålla dig till. Det är ytterst sällan vi... Om man tittar på skolarbete så är det ytterst sällan man skapar allting själv. Utan man vill gärna ha en lärobok eller man vill kunna använda bilder eller så. Och
alla bilder som tas idag är ju skyddade av upphovsrätten, och det innebär egentligen att du måste, eller det innebär att du måste fråga om lov. Du måste be om tillstånd för att kunna få använda bilder eller publicera bilder, andras bilder på nätet. Och att som jag började som lärare, det var ju att vi mejlade alla fotografer som vi ville ha bilder på. Vi jobbade med John Ajvide Lindqvist, och då ville vi ha bilder på John Ajvide Lindqvist. Det fanns inga bilder att få tag i. Eller vi kunde inte få tag i honom, så vi kunde inte fotografera själva. Så vi var tvungna att mejla förlaget och fråga, får vi använda bilderna? Får vi använda det här filmutklippet? Mejlade vi till filmbolaget och frågade. Och det blev en ganska stor process. Och då, det jag såg bland mina elever, det var att nej, men vi vill inte mejla. Vi vill inte hålla på och fråga hela tiden. Så när vi lärde oss Creative Commons så blev det ett alternativ för att hitta material som gjorde att deras webbplatser fick andra medium än bara text. Eftersom jag är svensklärare så skrev vi ganska mycket. Ja, men så att de kunde liksom låna andras bilder och skriva om det. Ja, jag återkommer till det. Ja, men precis. Vi ska inte gå in i din föreläsning innan den börjar. Jag har fått en snabb fråga här bara. Webbstjärnan vänder sig bara till gymnasieelever. Finns det någon motsvarighet för elever i grundskolan? Nej, men alltså webbstjärnan vänder sig inte alls bara till gymnasieelever. Jag vill verkligen poängtera det. Att vi är en tävling öppen för alla elever i den svenska skolan. Allt ifrån, vi har verkligen tävlande elever från årskurs 1 på grundskolan ända till årskurs 3 på gymnasiet. Så det finns, vi är öppna för hela skolan, för alla. Och det svarar också Annika Seda. Annika är en av mina lärare som tävlar i webbstjärnan. De har ett fantastiskt bidrag som heter klassrumsnytt.se, så jag kan puffa för det. Tycker att ni ska gå och titta på det. Se vad hon gör med sina elever när de jobbar med animeringar. Ja, nu laggar det lite. Vi har lite problem med ljudet här, men vi hoppas att det brukar rätta till sig efter en stund. Egentligen tycker jag att vi slutar belasta nätet med mina sändningar och mitt prat och försöker komma igång. Lite riktlinjer för att gå till. Vi har sagt så här att Kristina pratar och kör hela sin föredrag i ett svep. Och sen så tar vi frågorna på slutet. Jag kommer samla ihop frågorna vart efter de kommer in via chatten. Så att vi försöker tappa så lite som möjligt. Kristina kan väva in en del frågor om det faller sig när om de pratar också med. Förstås. Ja, om du hinner med, precis. Vi har en liten not här vid sidan av som inte ni ser. Som, där hon kan plocka upp de frågorna. Och sen ses vi då igen klockan, eller ja, en kvart över eller något sånt där. Så, eller 20 eller 10 över, så att vi får tid för frågorna också. Så är det tänkt. Men jag ger er Kristina Alexandersson. Varsågoda. Tack. Ska jag byta till? Och nu hoppas jag att jag ska få min presentation också. Den får du där. Det är mitt stöd här i livet. Så, och så stänger jag mig. Och ska stänga mitt ljud också. Så. Tack så jättemycket. Ja, min presentation heter Sociala medier i skolan. Utmaningar och möjligheter. Och jag har tänkt, och jag kommer säkert inte hinna allting som jag tänkte prata om, men jag tänkte prata lite om sociala medier och hur det kan se ut i skolarbete. Vi börjar med att titta på, vad är egentligen sociala medier? För det är enklast om vi vet vad vi pratar om, vi är överens om vad vi pratar om. Ja, om man tittar på nätet från början så hade vi de statiska webbplatserna, det vill säga som webbstjärnans webbplats. Den är ganska statisk, det finns väldigt lite interaktion, det finns väldigt lite möjligheter att gå i dialog med oss som skapar den här webbplatsen. Den ser ut ungefär på samma sätt. Sociala medier eller den sociala webben, den sätter snarare besökaren i centrum när tjänsten används. Man bidrar med sitt eget innehåll, man interagerar med andra, man ser förändringar på hur man gör, man får kommentarer, man bidrar och man kan lätthet dela med sig. Det här är Britt Stakstons definition av sociala medier. Den tycker jag fungerar väldigt bra. Den ger en väldigt tydlig bild av vad sociala medier är. Eller man pratar om webb 2.0. Ja, det är också så. Jag har valt Wikipedia. Wikipedia är ju kanske det största sociala mediet. Det är viktigt att komma ihåg, tycker jag, att man faktiskt ser det som ett socialt medium. Inte bara som ett uppslagsverk eller som en statisk webbplats. Det finns en stor diskussion och ett stort community kring Wikipedia. Sociala medier är en demokratisering av innehåll och förståelse. Och för den roll som människor spelar i arbetet med att inte bara läsa och sprida information, utan också att de delar och skapar innehåll för att andra ska delta i. Det här tycker jag är viktigt i förhållande till skolan, eller skolan borde se det här som ett naturligt verktyg för oss. Eftersom vi arbetar med elever som ska vara med och skapa material.
De ska vara med och bidra med att skapa vaccin. Utifrån sina kunskaper och sitt innehåll så ska de kunna använda det. Så jag har upplevt att sociala medier är ett väldigt tacksamt verktyg för att nå sina elever, för att arbeta med eleverna pedagogiskt och annars. Om man tittar på våra elever, eller våra barn kanske jag ska säga, så kanske man ska vara medveten om att de lever, växer inte upp i den verklighet eller den värld som vi växte upp. Det här är en bild av min son. Han är 10 år gammal, han fyller år nästa vecka. Jag brukar säga att han är lika gammal som Wikipedia. För honom, han växer upp i en verklighet där han inte vet något annat än att Wikipedia alltid har funnits. Han växer upp i en verklighet där YouTube är en självklarhet för att hitta svaret på de frågeställningar som han har. När det kommer till om han ska lösa problem i skolan eller om han ska skriva en uppsats eller söka information, ja, då är Wikipedia och YouTube naturliga verktyg i hans vardag. Men så ser det ju inte kanske riktigt ut. Och vi känner igen den sociala mediekartan, den ser ut något sån här, det här är ett antal tjänster. De här är naturliga, de är självklara för de barn som växer upp. Det är självklara för dem i deras vardag, i deras verklighet. Men i skolan ser det inte riktigt ut så. Man kan väl säga att skolan har en... När jag möter lärare som pratar om sociala medier så säger de så här, vadå, ska vi blogga med våra elever? Det är väl bara en fluga, tänk om det går över. Vad ska vi, men vadå, ska jag lära mig det där och sen när det är borta, hur ska det fungera liksom? Jag skulle säga att det är inte en fluga, och så kan man gå tillbaka till den här bilden och säga att den första bloggen kom 1999. Det är liksom, det har funnits länge, det är inte nytt längre. Det är någonting som gammal media, det här är någonting, ett etablerat medium idag. Så det är, skolan har inte insett att 2001, det är 10 år sedan, Wikipedia är 10 år gammalt. Det är lika gammalt som min pojk. Kanske inte är så gammalt, men han går ändå i trean. Skolan är inte där. Om vi tittar på en undersökning som vi på Stiftelsen för internetinfrastruktur har gjort tillsammans med World Internet Institute, så kan man, frågade vi hur ofta ges det internetuppgifter i skolarbetet, och då svarade 42% av eleverna någon gång i månaden, och det skulle jag väl säga ganska lite. Ganska ovidkommande, eller ganska marginell betydelse har internet i skolan. Och det är konstigt, för att det här är verktyg som eleverna använder i sin vardag, som de använder, som är naturliga, som är självklara, och de borde ha en större plats och borde vara mer självklara att vi använder. Den frågan, vad använder man det här materialet till? Ja, man använder det till att söka information för skolarbete, kolla fakta och slå upp ord. Och det är också sådär, va? Men det är väl ändå inte det som eleverna ska lära sig? Eller är det det viktigaste vi kan använda internet till? Handlar det inte om att lära sig interagera, förstå, kommunicera, förklara, analysera? Och det gör vi väl ändå tillsammans någonstans. I alla fall min bild. Sen så finns det också en föreställning av att våra barn, eftersom de är födda i det här medielandskapet och det är självklart för dem, så är de också digitalt infödda. De kan det här. De vet hur det fungerar. Ja, visst. Min son är digitalt infödd. Han vet inget annat än att YouTube alltid har funnits, Wikipedia alltid har funnits. Men det betyder ju inte att han... Och det är naturliga kanaler för dem. Men det betyder ju inte att de kan allting om det eller att de använder det på något revolutionerande sätt. Jag tycker man ska akta sig för att säga att det där behöver inte vi ha med att göra. Det där kan de sköta på sin fritid. Det har ingenting med skolan att göra. Jag tror att skolan behöver vakna upp och inse att det här är verktyg som eleverna kommunicerar kring sin skola. De kan kommunicera kring skolarbete. De kan använda det för pedagogiska uppgifter. Och de kan lära sig en hel del om, och de behöver lära sig en hel del om det här mediet. Min presentation är tvådelad och jag tänkte börja med att titta på sociala medier utifrån ett skolperspektiv som en utmaning. Jag vet inte riktigt vad ni tänker på när jag säger sociala medier och skolan som en utmaning. Men jag tänker på Bjästa. Och Bjästa är på något sätt någon sorts symbol för att, ja, att det är farligt. Att det där, ja, någonstans i media så pratar man om cybermobbning. Och min, alla studier visar att ja, men mobbning som förekommer på nätet startar inte på nätet. De startar i den vanliga vardagen. Så att Bjästa, och det vet ju ni som har följt med, att
uppjästa är ju inte så enkelt att det uppstår i sociala medier, men så det blir ändå liksom ett sätt att illustrera hur vi upplever att sociala medier ses som. Och det upplevs som ett hot, som någonting som är svårt, som är avancerat och som föder näthat och så vidare. Jag vet inte om ni har googlat lärare på YouTube någon gång. Jag hade inte gjort det förr jag skulle ha den här föreläsningen. Och det här är inte första gången jag har den här föreläsningen, utan jag har haft den några gånger. Och då när man googlar på Google så är Google väldigt generösa mot oss som användare. De hjälper oss och fyller i. Och så skriver man lärare så får man de vanligaste sökträffarna. Och då är den första sökträffen man får, det är lärare får damp eller arg lärare. Och när man klickar in på de här filmerna som heter Lärare får damp, så är det ofta lärare, eller smygfilmningar av lärare som är inspelade med en telefon. Igår så hamnade det på en film som hade 164 400 visningar och ännu mer. På en smygfilmning i ett klassrum på en lärare som skäller ut sina elever. Det betyder att det här är alltså en kanal som eleverna har för att diskutera sin skolgång. Hur de upplever sin skolvardag. Och i samtalet så finns det naturligtvis vuxna som säger så här, det här borde ni inte lägga ut och tar ni ansvar för det här och ni borde inte sitta och gnälla. Men samtidigt så kan man fråga sig, och det undrar jag ofta, vet den här läraren om att den här filmen ligger här? Vet den om att den har visats över 164 000 gånger och varje gång så sker samma sak, det vill säga att eleverna underbetyg i förhållande till oss i skolan, att vi inte kommunicerar med eleverna eller att eleverna inte känner att de kan kommunicera kring sin skola i ett medium där de känner sig hemma. För det här är deras medium. De känner ändå att YouTube är en kanal där de kan prata med varandra om sin skola. För de pratar om... Jag vet inte om ni hör mig, men... ...sin lärare. De som inte har läraren, eller som känner läraren, som de diskuterar också den här läraren. Så, jag känner igen precis, så här är det. Och man kan hitta i kommentarerna, till exempel i en av filmerna, hitta den här kommentaren. Det är inte jag på filmen. Men jag tycker det är kul att se sin gamla lärare få sina utbrott igen. Du är ju väldigt cool som är kaxig och gömmer dig bakom din dataskärm. Det är däremot patetiskt. Christina, det vill säga, det finns liksom en diskussion kring den här läraren. Och det finns en diskussion kring... Förlåt? Hackar du mycket? Bengt, det hackar mycket. Jag vet inte riktigt vad det beror på. Ska jag sätta mig vid en annan? Vänta lite, Kristina. Det beror på hur jag är uppkopplad. Är du där? Jag borde ha en sladd helt enkelt, men jag har ingen. Jag har trådlösa. Nej, jag tror att det är så att vi sitter med... Det laddas Låt, upp en massa som hon har sagt och som sen skickas ut. Jag på en bättre uppkoppling. Oj! Och jag vill inte sitta i landskapet. Vi ser Kristina. Och störa alla. Får... Så jag har satt mig i ett konferensrum. Förlåt mig. Det finns alltså en diskussion kring den här läraren. Som känner igen läraren, känner igen situationen. Men... Och de har också en diskussion kring ifall det är rätt att föra en... Ja. Ja, jag hör dig. Kristina. Och hon är förstås inte medveten om att vi inte hör. Jag gör så här. Försvann jag? Kristina. Oj. Hör du mig? Hör du mig? Du försvann. Du försvann. Du försvann. Den lärare för den. Så att jag förlorat en massa här i mellan. Ja, du var borta i säkert 2 minuter eller någonting.
Frågan är om vi ska backa tillbaka. Ja, sista bilden vi såg när du hördes var, tror jag, den. Ja, precis. Jag ska se om jag kan sätta. Nej, det har vi hört. Det har vi sett. Ja, jag där var vi. Du pratar bra. Vi har bra trådlöst. Jag ska se om jag byter. Elever söker. Jag byter sal. Information om sin vardag. Nu ska vi se. Här har vi upptaget. Kör du trådlöst eller kör du? Ja, jag kan traska runt. Det känns jätteschysst det här. Ni får se hela .se:s lokaler här. Vi ska se om jag kanske ska sätta mig på tråd i alla fall. Precis. Det här är ändå fördelen med att man kan... Nu är det lunch i och för sig, så det borde inte vara något problem. Traska runt med... Ja, vi får se. Ja. Vad som kan hända om du tappar om vi tappar platsen, kontakten igen, så jag kan du stänga av högt. Ja, jag får göra det bara en halvtimme, så det är inte så länge. Så skrattar mina kollegor. Så där, nu så. Nu kan ni ta av hörlurarna, för då kan ha jag publik här också. Kommer jag bli ännu bättre. Förlåt. Ja, bra, det blev bättre på tråd, vad roligt. Ja, tack så jättemycket. Jag vet inte om ni har provat att söka på YouTube på ordet lärare. Jag hade inte gjort det. Så första gången jag sökte så fick jag faktiskt utfyllningen. Första utfyllningen jag fick, det var lärare får damp. Och vad innebär det då? Ja, det är lärare som blir arga, eller vansinnigt arga, och skäller ut sina elever. Och så klickar man in på en sån film, så som jag gjorde igår till exempel. Då hittade jag en film som hade visats 164 400 gånger. På en lärare som smygfilmas i klassrummet i mobiltelefon utav sina elever. Den här läraren är inte medveten om att det är en filminspelning. Jag vet inte om han eller hon, jag kommer inte ihåg om det var en han eller hon, ens är medveten om att den här videon finns på YouTube. Men 164 000 gånger så sker den här, och man sker den här kränkningen av de här eleverna, om man upplever att läraren är bara oprovocerat blir arg, vilket jag tror att eleverna upplever, medan läraren upplever att eleverna provocerar fram en situation där han eller hon ska bli arga. Och under de här filmerna så finns det då ett antal kommentarer, en diskussion pågår. Och i den diskussionen så finns det vuxna som ingår. Det finns alltså vuxna som säger, ja, ni borde inte göra så här och ni borde ta ansvar för att ta bort den där filmen. Och så finns det massor med kompisar som säger såna här saker. Det är inte jag på filmen. Och jag tycker det är så himla kul att se sin gamla lärare få sina utbrott igen. Och samtidigt i den här kommentaren så är ju den här personen också tycker att du är väldigt cool som är kaxig och gömmer dig bakom din datorskärm. Det är däremot patetiskt. Men det, alltså, det föregår med en diskussion kring de här lärarna. Ofta är det elever som känner lärarna, som har haft dem, som har varit med i liknande situationer. Och det pågår alltså en dialog och man vill föra ett samtal om hur man upplever sin skolsituation. Om sin skola, om sin skolvardag, och man använder ett medium som är ens naturliga kanal. Man använder YouTube därför att det är där man pratar om sin vardag. Men skolan finns inte där. Och skolan för inte det samtalet. Och skolan, jag vet inte ens om de här lärarna, antagligen är de inte det. Är de inte medvetna om att det ens pågår eller att det här samtalet pågår. Och jag menar inte att, jag skulle också bli oerhört kränkt om det var någon som la upp en sån film på mig. För jag har också blivit arg på mina elever. Men samtidigt så skulle jag vilja veta att man upplevde det så här. För att vi skulle kunna ha ett samtal kring hur de upplever skolan och sin skolvardag. Och att de känner att den är så långt ifrån det som de känner att de kan påverka. Ja, det är en integritetsfråga såklart. Och det här är en integritetsfråga både i förhållande till eleverna och i förhållande till lärarna. Men det är också en viss brist på att kommunikationen mellan elever och lärare eller elever och skola fungerar. För de här eleverna vill kommunicera kring sin skola och kring sin skolvardag. Men det är ingen som lyssnar eller det är ingen som pratar. I alla fall inte pratar inte skolan med dem. Och ifall skolan, i alla fall min upplevelse är att när min skola har kommit fram till eller
de skolor jag har talat om att man har fått reda på att sådana här kränkningar förekommer, så är ofta lösningen så instinktiva. Vi stoppar huvudet i sanden, vi förbjuder det. Vi förbjuder YouTube, vi förbjuder Facebook, därför att där sker en kommunikation kring skolan eller de flyr från skolvardagen. Vi stänger av det. Jag träffade en lärare som sa det att de sitter ju inte och löser spanska grosorna på mina timmar. Kan man inte bara förbjuda det där YouTube eller stänga av det där YouTube? Det kanske, jag vet inte, jag tror inte det. Jag tror inte att man kan säga så här, vi stänger av det eller det ska inte vara en del av skolvardagen. Det ska inte vara något annat. Jag tror snarare på att skolan behöver diskutera hur ska vi förhålla oss till det här. Hur ska vi diskutera den här situationen? Hur ska vi möta våra elever? Hur ska vi kunna kommunicera kring hur de upplever sin skolvardag i deras medium? En strategi, någon form av strategi behöver man i förhållande till sociala medier. Och hur möter vi dem? Och vad vill vi säga? Och vilken bild ger vi av vår skola? Och varför gör vi det? Och hur kan vi lösa det här tillsammans? En demokratisk fråga, och det här är ju demokratisering utav helt plötsligt får de som aldrig hört möjlighet att höras. Och de skriker, men det är ingen som hör. I alla fall hör inte de i skolan. Andra hör. För att vi ska kunna ha en strategi, för att skolan ska kunna skapa strategier kring sociala medier, så behövs kunskaper. Och jag tror att kunskaper behövs om hur de fungerar. Jag tror att det behövs kunskaper om hur man hanterar dem. Jag tror att man behöver inse att det här är en del av det medielandskap som vi lever i och det vi verkar i. Vi behöver jobba med våra elever kring det. Jag tror, eller jag är helt övertygad om att alla de här sociala kontakterna, alla sociala diskussioner, alltså hela det här med kommunikation blir en väldigt bra utgångspunkt för värdegrundsfrågan. Vad vill vi vara för samhälle? Vad är det för människor vi vill vara? Vi behöver vara vuxna och närvarande i det samtalet. I skolan är värdegrundsfrågorna en central del av skolverksamheten och självklart ska vi använda sociala medier både som ett plattformar för att höra de här samtalen, men också en utgångspunkt för att se vad är vår värdegrund och hur vill vi att den ska växa vidare för att bli stark. Den andra delen av min presentation handlar om, jag tror att sociala medier har en utmaning, allt det här, all den här kommunikationen kring skola, oss som lärare, vår skolvardag och hur hemsk den är. Men vi föder ju också möjligheter, såklart. Och möjligheterna är enorma, skulle jag vilja säga. De här verktygen är enormt kraftfulla. Precis som de är kraftfulla för att tala om att man tycker något är bra, så är de kraftfulla för att lära sig saker. Jag har jobbat med mina elever, jag har jobbat väldigt mycket med bloggar och bloggar som verktyg. Jag har tänkt ha dem som utgångspunkt för att visa hur det kan se ut. Jag skulle säga att alla sociala medier som jag har jobbat med, både bloggar, Twitter, Flickr, Wikipedia, alla de är pedagogiska verktyg och de är pedagogiska verktyg inte bara för lärande, för att de skapar lärande, men de skapar också förutsättningar för eleverna att nå de mål och det som är själva syftet med skolverksamheten. Och jag är ingen spännande lärare på något sätt, jag är väldigt traditionell, på många sätt en väldigt traditionsbunden lärare. Jag valde att börja jobba med bloggar med mina elever och jag använde bloggarna för att göra det som jag alltid hade gjort. Jag ville ha ett klassrumssamtal fast jag ville ha det digitalt och jag tänkte att det här är ju kommunikationsmedel, fantastiskt kommunikationsmedel. Klart vi ska diskutera eller mina elever ska få diskutera. Och då fick de göra en klassisk skoluppgift, en sån här supertraditionell. Alla som har haft en svensk lärare har gjort den här uppgiften. De har alla fått en roman tilldelad. Som de kanske ville läsa eller inte läsa. Antagligen ville man inte läsa den. Och sen har man fått i uppgift att träffas i klassrummet för att diskutera den här. Jag valde att istället för att säga att vi träffas i klassrummet så sa jag att ni får en blogg. Jag vill att ni får ett litterärt samtal där. Och så sa jag att den ska intressera både de som deltar i bloggskapandet och de som är allmänt intresserade av modern litteratur eller litteratur i allmänhet. Och så fick de romanen utav mig. Och sen så skulle vi se vad händer. Eller det var mitt experiment. De fick den klassiska uppgiften med innehåll, karaktärer, språk, stil, tid, miljö, budskap, författaren, författarskapet. Ingenting speciellt. Alltså verkligen den traditionella romanuppgiften på alla sätt och vis. Och så fick de en blogg. Alltså ett socialt medium. Och så lämnade de i stort sett
till sig själva. Precis som där som man gjorde på YouTube alldeles nyss. De fick föra samtalet själva. Det enda jag hade gett dem det var villkoren för hur samtalet skulle se ut. Att de var tvungna att svara på ett visst antal frågor. Och så fick de en tidsram. 3 veckor i det här fallet. Och så skapade de bloggar. Och så här såg en av bloggarna ut. Eller en av bloggarna som den ligger kvar fortfarande heter Bestarium och romantiken. Och den ligger på romanbloggen 2. Att besöka en roman.se om man skulle vilja titta på den. Och när man kommer in i de här samtalen som faktiskt sker så ser man vilken ömhet och vilken kärlek mina elever har i förhållande till varandra när de pratar och diskuterar vanligt skolarbete, den här vanliga supertråkiga romanuppgiften. Jag har länge hoppats att jag skulle få ett samtal i mitt klassrum där alla deltog. Där alla fick möjlighet att säga vad de ville. Där alla kunde bearbeta alla uppgifter. Och jag har haft många bra samtal och många kloka elever som har sagt mycket. Men det har väldigt sällan varit samtal kring romaner eller klassrumsuppgifter som där alla har känt att de kan delta. När jag tittade på mina elevsamtal så kom det fantastiska inlägg, alltså så här otroliga inlägg, som det här där Camilla där det står, jag tror att Doré dör på sidan 132. Ja, men det är ju fantastiskt att en elev har liksom hittat en sida i en roman, sidan 132, där hon tror att Doré dör. Och så förklarar hon varför hon tror att han dör i ett långt inlägg där hon analyserar, hon ger exempel, hon väljer citat, hon belägger. Hon gör allt det där som en litteraturvetare vill att en annan litteraturvetare ska göra. Hon är 17 år och inte alls läst litteraturvetenskap och kanske inte ens intresserad av den här romanen, men hon gör ändå det. Hon gör det en söndag eftermiddag och jag blir grymt imponerad när jag läser det inlägget. Men det stora är inte att hon skapar en fantastisk text tycker jag, för det är stort. Det stora är det som händer här nere, nämligen de här 14 kommentarerna. Ni ser, det står 14 kommentarer. Det betyder att när Camilla har skrivit det här inlägget så 14 gånger måste någon gå in i dialog med henne. Och hon själv går också i dialog så att hon ingår bland de här. Så det blir alltså ett jättesamtal kring hur hon ser på den här romanen och på den här romankaraktären och vad som händer på sidan 132. Och hur ser de här kommentarerna ut då? Ja, jag skulle säga att i stort sett alla kommentarer i alla de här bloggarna eller bloggsamtalen som jag ser ungefär likadana ut. Eleverna börjar med att tala om: jag fullkomligt älskar din teori och jag vet hur mycket tid du har lagt ner på det här inlägget. Och precis som du varnar ingressen så är det långt, men gör ingenting eftersom det är så himla intressant. Det vill säga de börjar med att puffa upp henne och tala om gud vad bra du är. Och det är så himla generöst och schysst. Alla är schyssta, alla ger en positiv bild av henne. Och sen efter de har liksom kommit med det här och vad bra du är, så kommer de och så hjälper de henne. Och så bidrar de med en egen liten pusselbit i hennes tanke. De prövar och smakar hennes idé och liksom bygger på. Så de bygger verkligen verket tillsammans. De verkligen skapar och löser uppgiften tillsammans. Det är väldigt, väldigt sällan, ska jag säga. Det har hänt under min lärarkarriär att eleverna faktiskt har samarbetat. Alla har skapat något tillsammans. Här såg jag det i alla. Alla elever hade någonstans fått hjälp av någon annan. Alla hade skapat tillsammans. De hade pratat med varandra. Och de hade inte pratat med varandra om mig. Eller hur tråkig uppgiften var. Och ibland pratade de faktiskt om hur tråkig uppgiften var. Men då svarade någon väldigt sådär präktigt ordentligt. Ja, men du förstår att det är bra att kunna analysera romaner. Det är sånt vi behöver kunna. Vi behöver kunna analysera. Vi behöver plocka isär. Kanske inte behöver plocka isär den här romanen. Men vi behöver kunna plocka isär saker. Vi behöver den färdighet som vi behöver. Så jag fick väldigt kloka och insiktsfulla resonemang. Men de pratade med varandra kring själva skoluppgiften. Kring det som jag hade gett dem i uppgift. De pratade med varandra också om andra saker. Om att de var förälskade i varandra eller att de tyckte om ishockey. Men det spelar ingen roll. Så länge de gör båda delarna och att de samarbetade och skapade tillsammans. I grupparbeten i skolan så har man ofta svårt att samarbeta. Man har svårt att liksom koppla ihop saker. Här kan jag säga att det gjorde verkligen mina elever. De byggde ihop, eller det har jag sett i alla gånger jag jobbat med socialt. De bygger tillsammans, de bygger huset tillsammans. De
löser uppgiften tillsammans. Det visar exemplet med Camilla. Jag vet inte om ni var pratsamma i skolan. Jag var säkert det, men alla hörs inte. Sociala medier ger faktiskt även de som är mest tysta möjligheten att höras. Och det kanske inte syns så väldigt mycket i bloggarna, men det var ännu tydligare när vi jobbade med Twitter, där en elev verkligen konstaterade det. Med hjälp av Twitter kan alla höras precis samtidigt. Jag behöver aldrig bry mig om ifall Rebecka precis har sagt något. Jag kan bara prata rakt ut. Jag behöver inte vänta. Och sen det här är också en sån här sak som är en väldigt styrka som pedagogiskt verktyg med sociala medier eller med digitala medier. Det är att arbetet och processen dokumenteras. Det vill säga, nu, jag är ju gymnasielärare i botten och jag ska ju bedöma mina elever. Och då måste jag kunna gå tillbaka och se vad var det som hände. Men jag kan också prata med mina elever kring vad hände, hur utvecklades du, varför blev det så här. Hur tänkte du när du gjorde det här? Och vi kan liksom gå tillbaka i processen och se, vad gick det snett någonstans? Hur kan vi ändra det nästa gång för att det ska bli bättre? För skolarbete handlar ju inte om att bara göra en gång, utan det handlar ju ofta om att träna och göra flera gånger. Jag skulle också vilja säga att det fantastiska med att jobba offentligt eller jobba på nätet, det är att de lär sig så mycket mer. De lär sig, ja, vi har lärt oss jättemycket om Wikipedia eller om källor och källkritik. Vi har jobbat väldigt mycket med hur de här källorna skapas och inte skapas. Hur skapas en blogg? Vad är det som gör att en blogg blir trovärdig och inte trovärdig? De har lärt sig massor kring upphovsrätt. Det här är ett citat från en av mina elevers webbplatser som där man har konstaterat att alla bilder på hemsidan är tagna av Rebecka Gustafsson och de föreställer platser som John Ajvide Lindqvist beskriver i sin roman Låt det rätte komma in. Ops, bilderna är skyddade enligt upphovsrättslagen och får inte kopieras. Det vill säga man har en förståelse för att det vi har skapat har ett värde och man får inte använda mina bilder utan att fråga mig om lov. Jag har samma värde som alla andra. Jag var inne på det i förpratet med Bengt om det här med Creative Commons. Det här med att fotografera och skapa allt själv. Det är fantastiskt roligt, men det tar också jättemycket tid. Och när man har begränsat med tid och skolarbete inte alltid har högsta prioritet och man jobbar med ett multimedium så är det inte alltid så att eleverna kan göra allt. De kan inte både skapa texten, bilden, filmen. Och då blir Creative Commons ett alternativ. Det visade sig ganska tidigt när jag jobbade med mina elever och deras bloggar att deras bloggar blev väldigt texttunga för texten kunde de äga själva. De kunde skapa texten själva. Och när jag bad dem göra bildredovisningar så gjorde de det. Då fotograferade de. Men ytterst så sällan så använde de bilder för att illustrera eller musik för att illustrera resonemang. Och då blev det är väldigt viktigt för oss att lära oss hur Creative Commons funkar. Creative Commons är ju ett licenssystem som bygger på avtalsrätten och det innebär att egentligen att till skillnad från traditionell upphovsrätt, den bygger på upphovsrätten, men upphovsrätten bygger på att du måste fråga om lov, annars får du ingenting använda. Creative Commons bygger på allt är tillåtet så länge du följer de villkor som jag har lagt på verket. Jag kan bestämma ifall du får bearbeta eller inte. Ett villkor följer alltid med. Du måste alltid tala om vem det är som har skapat verket. Mina elever jobbade ganska mycket med Creative Commons. Vi jobbade med det i sociala medier. Jag ska visa en väldigt enkel uppgift för hur man kan lära elever Creative Commons. Jag gjorde så att jag gick igenom Creative Commons, förklarade vad det innebar. Och sen så bad jag dem skriva en utvärdering om mig. Och istället för att skriva bara med text så sa jag att ni ska välja en bild som är under Creative Commons. För det var ett exempel på att de faktiskt hade förstått hur det här licenssystemet fungerade, hur man får använda det och hur man refererar till en bättre ett annat verk. Så då valde de bilder på flickor som de på något sätt tyckte representerade att ha undervisning tillsammans med mig. Det här är en av mina elever som har valt en fjäril. Och så förklarar den varför hon har valt en fjäril och hon tycker att den beskriver mig så väldigt bra därför att den visar hur hon har utvecklats från att vara en larv till att bli en puppa som nu är fjäril som kan flyga iväg på nya äventyr. En annan elev valde den här bilden för att ge en annan illustration hur det kan vara att ha svenska med mig. Det är, och ni ser själva vad bilden föreställer. Den eleven sa det att ha svenska med Kristina det är som att ge sig ut
på öppet hav i tjocka. Någonstans långt bort så tror man att man ser någonting som man är på väg mot. Men när man tror att man vet att det är en bro vi är på väg mot, så försvinner den strax in i dimman och så får man ge sig iväg åt ett annat håll i förhoppning om att man ska. Väldigt olika. Men uppgiften handlade om att skriva om hur det var att ha undervisning eller ha svenska med. Det som också är spännande med den här uppgiften, det är att de skriver inte hur är det att ha svenska med dig, Kristina? Eller hur är det att ha svenska? De skriver hur det är med svenska med Kristina. Och det är jag som är läsaren, men också klasskamraterna och också ni. Det vill säga, de skriver hela tiden för att det finns riktiga mottagare. Skolarbete blir på riktigt. Det finns hela tiden potential eller föräldrar eller andra som kan ta del av skolarbetet. Man möter de riktiga mottagarna. Och det gjorde vi också, det har vi gjort hela tiden. Även om vi inte haft speciellt mycket kommunikation med dem, så har vi hela tiden skrivit för de riktiga mottagarna. Man har alltid kunnat ta del av det vi gör. Ja, jag har pratat lite om bloggar. Nu ska jag runda av här. Jag ska försöka få in Twitter också. Jag tyckte att bloggar var en jättebra ingång för att använda andra sociala medier. Och sen har då, det var min ingång i alla fall. Sen har jag använt Twitter. Vi har använt YouTube för att dokumentera saker. Väldigt enkelt exempel när man har dokumenterat ett tal. Man har hållit sitt tal och sen har man spelat in det. Och så man kunnat redovisa det den vägen istället för att redovisa traditionellt i klassrummet. Twitter. Ja, jag älskar ju Twitter. Även om jag kanske inte just nu är så speciellt aktiv. Så Twitter var ju en kanal som jag bara var tvungen att prova tillsammans med mina elever. Hur ska man kunna använda Twitter som ett medium i skolan? Vad ska man använda det till? Hur kan man använda den här kanalen där alla pratar i mun på varandra utan att kanske, ja, kanske man lyssnar på varandra, kanske man inte lyssnar på varandra. Min tanke föddes att vi ska gå och titta på Chekhov. Jag vet inte om ni gillar Chekhov. Jag är inte speciellt förtjust i att gå och se på Chekhov med elever, för det brukar vara sådär. Det brukar vara svårt att få dem att förstå vad Chekhov, vad storheten i Chekhov är. Vad är det som är så häftigt med Chekhov? Men det jag gillar i Chekhov, det är hans dialog. Att personerna pratar förbi varandra. De pratar i olika rum, men de pratar om samma sak, så de kommenterar varandras. Och därför tänkte jag att det ska jag illustrera. Det ska vi använda Twitter till att illustrera. Så mina elever fick använda Twitter för att prova Chekhovsk dialog. Det vill säga, de fick lyssna på någonting eller de fick en gemensam upplevelse som de sedan reflekterade över på Twitter. Och det var som att ha, det är ungefär som ni har en livechatt här. Ni kan alla prata om mig. Det var ungefär samma sak. Vi hade en livechatt fast vi gjorde den på Twitter. Och när mina elever hade haft den och vi skulle sammanfatta hur det här hade varit, så kunde vi se att vi hade samma gemensam upplevelse och vi pratade ungefär om samma sak genomgående under så ungefär samma tidsrymd. Vi kunde se precis när vi blev trötta, man kunde se när då gick det, fanns det en dipp, och det finns det säkert i det här chattsamtalet också. Det finns en tydlig dipp när ni tycker att jag har blivit tjatig och långrandig och så stannar det av ett tag och sen så går det upp igen. Man kunde också se precis hur samtalet kom att bölja från att man började med lite prata om hur han pratade och sen pratade man vad han pratade om och sen kom man till personliga reflektioner. Och sen kunde man också se att de gick i dialog med varandra, fast de egentligen, för att de upplevde samma sak ungefär samtidigt. Så det blev verkligen ett Chekhovskt samtal. Och en av mina elever sammanfattade det där samtalet med att det bästa med Twitter var ändå att vi alla kunde säga vår mening, eller vi kunde säga det vi ville. Jag behövde aldrig vänta. Det var som jag sa tidigare, jag behövde aldrig vänta på att andra skulle prata klart eller att jag var tvungen att lyssna klart på det. Jag kunde bara säga det jag ville, precis när jag ville. Så en ren demokratisering av talutrymmet i klassrummet på ett sätt som jag aldrig varit med om förut. Och det var så häftigt. Och jag hade inte ens tänkt på det, men det var inte mina elever som sa det. Med Twitter kan vi alla säga vår mening. Sen är ju sociala medier, och sista, det här tror jag är sista, källa för inspiration. Jag måste bara visa. Nu är det en källa för min inspiration, men det är också en källa för andras inspiration. Jag träffade lärare i Göteborg för inte så länge som man just använde Flickr för att visa eleverna hur de skulle kunna jobba till exempel med Photoshop för att skapa bilder och bearbeta bilder.
Det här är inte mina bilder. Den bilden är inte alls född i att jag tänkte att jag skulle fotografera min stormtrooper i fönstret, utan den föddes när jag såg den här bilden. Den här fantastiska bilden av Lars Arkland och hans dotter Siri, när hon står där i ljuset. Och jag får igen mina associationer, går till Greta Garbo, till Ingrid Bergman, till någon sorts 40-tals bildningsbild av stora kändisar. Och jag kände så här, kan man göra sånt med kloner? Så jag var tvungen att prova, och då provade jag med en av mina kloner och ställde honom i fönstret, och så blev det den här bilden. Och det här gör man, det är också ett oerhört tacksamt sätt att jobba med sociala medier. Se vad andra gör, vad andra har skapat. Den här läraren som jag träffade i Göteborg, hon använde Flickr för att hitta inspiration för sina elever, för att de skulle kunna göra collage. De tittade på andras collage på Flickr, och så gjorde de liknande egna. Och så la de upp och delade, diskuterade, kunde få respons och återkoppling. Ja, ett exempel från min vardag då, från webbstjärnan. Det här är ju någonting som vi har ganska mycket UF-företag, ung företagsamhet, och de använder Facebook som en kanal för att diskutera, för att prata om sitt varumärke och sitt företag och vad som händer. Och det här då är deras Facebook-sida för deras webbplats. De säljer små parfymflaskor. Otroligt läcker webbplats, och roligt att se att de använder sociala medier som ett komplement för att sälja in sin produkt. Sammanfatta då. Och sociala medier är jättebra samarbetsverktyg. Det skapar samarbeten. De ger möjligheter för fler elever att få mer tid. Man behöver inte bara jobba mellan 8 och 10 när man har svenska, utan man kan jobba när man själv känner att nu vill jag jobba med den här romanen som fröken har gett mig. Så man får möjlighet till att reflektera just när man själv vill. Man kan gå tillbaka, man behöver inte just komma på det i den stunden. För mycket handlar om att man ska komma på just nu, här och nu. Istället så får man möjlighet att reflektera, tänka, gå tillbaka. Det finns kvar. Samtalet är liksom inte över. Utan min tanke som föds senare, den kan jag ta då. Ja, jag skulle säga att det ger väldigt många möjligheter, och jag har bara gett några. Ja. Där. Jag ska säga en sak till. Alla bilder, jag ska lägga upp det här innan jag går tillbaka till frågorna. Alla bilder som föreställer kloner är mina. De är mina. Det är jag som tar bilderna på klonerna. Men klonerna är inte mina. De är min sons. Han heter Aron Alexandersson, och det är han som ligger på bilden här. Och han har gett mig sitt tillstånd att jag får fotografera bilderna. Och att jag får sprida dem på internet och göra dem kända på internet. Men bara under villkoret att jag talar om att det faktiskt är. Bra. Fråga. Ja. Ja, du strör dig också. I alla fall på min tråd. Ja, jättespännande föreläsning. Vi ska byta layout här och gå till vår den här. Så ska jag se om jag kan få en videokamera också som funkar. Så, kan ändå att jag syns nu för några. Gör det. Nej, jag såg det. Jag såg bara iPad-frågan och så tappade jag tråden. Ja, jättespännande. Vi har haft en bra diskussion i chatten som har diskuterat allt ifrån samarbeten och olika former av samarbeten, när man får till det i klassrummet och sånt där. Och iPad-användarna också i början. Ja, precis. Ja, nej. Det går inte att prata och följa chatten. Det är lite för hög fart i den för att man ska klara av det också. Det var inte jättemånga frågor som var direkt riktade till dig. Några stycken har jag plockat upp här. Men som sagt, plocka gärna upp eller kom gärna in med frågor till Kristina nu. De minuter som jag har kvar. Får den här iPaden i handen. iPad-frågan kanske är överspelad. Men Dag frågade motivationen för varför iPad är med på tidslinjer och sociala medier. Det vårt sätt att förhålla oss till detta medium ännu mer. Och troligen använda sociala medier ännu mer.
Ja, precis. Ja, vad spännande. Det kom upp en hel del tips här också. Bland annat så är det så att sakledaren Anna Söderström sa, vi har ju en forskare som forskat på elever som filmar sina lärare. Vi kör ett seminarium med honom 31/3. Och jag för mig att det var, så det, ni rättar mig i chatten om jag fel, att det också kommer bambusersändas det. Var det så? Tror jag. Nu ska vi se. Alltså alla för kritiska. Men alltså Maria frågar om du undervisar i skolan någonting nu. Den största nackdelen är också dokumentationen. Det vill säga du får väldigt, väldigt mycket material att bearbeta. Det är gott nog. Och det blir mycket att hantera. Carolina undrar vilka nackdelar det finns som finns med användning av sociala medier i undervisningen. Det blir en praktisk omöjlighet om man jobbar med sociala medier hela tiden. Det ska jag lugnt säga. Det är en svaghet. Det är en styrka, det är en svaghet. Sen finns det ju svårigheter tycker jag, men annars tycker jag att det har varit en stor, alltså en enorm demokratisering. Och jag har alltid önskat att jag skulle ha mer elevdialog och den är svår att få. Det finns så mycket saker i klassrummet som händer som inte jag rår över. Och det här att skapa det i ett digitalt rum har underlättat väldigt, väldigt mycket. När jag har jobbat med bloggar så är det så att jag tror inte att de lever utan mig. Jag tror inte att de bloggar om skolarbete för att de tycker det är roligt med skolarbete, utan jag tror att det är jag som måste initiera. Nu så händer det massa saker i chatten, så jag knappt hinner mig själv. Linda Gustafsson, upplever du att bloggar hålls för liv eller är det bara roligt i början? Samtalet genom att hela tiden kasta på nytt syre, nya frågeställningar, nya reflektioner, nya tankar. Försöka liksom puffa på de som inte, både digitalt men framförallt i offline läge, de som inte deltar i bloggsamtalet. Men jag tror att jag behövs som en katalysator, precis som i det vanliga lärandet. Att jag kan inte avsäga mig min roll som lärare eller den som initierar uppgiften. Du får hänga på, jag hänger. Alltså, vi på .se eller vi på webbstjärnan har ju ganska... Nu ska vi se. ...satsning kring just WordPress. Ersätter sociala medier något? Det, det blir så mycket så jag är inte simultan heller. Dag frågar, kommer det någon större satsning om kompetensutveckling för lärare 2.0? Vet någonting om det? Får lärarna att hantera det och klara av det så kommer de kunna ta sig vidare utifrån det. För det är svårare, så är det inte. Men vi är ju inte en utbildnings... Vi kommer ha utbildningstillfällen i Göteborg, Stockholm, Malmö och i Umeå. Men, och sen så finns ju PIM, men PIM är ju inte riktigt inriktad på just sociala medier. Det tycker jag inte. Även om de har film, ja, produktion och så. Nej, det skulle jag inte säga att det finns. Nej. Ja, absolut, det finns det. Det är en lokal fråga, det är precis, det är ju en kommunal fråga hur man fortbildar sina lärare och vilket fortbildningsbehov. Du känner helt enkelt inte till, det är lite grann görs, men det finns förmodligen utrymme för mer satsningar. Och det kanske också så att det är de lokala utbildningsförvaltningarna som eller är det möjligt att det skulle vara så, att det är en lokal fråga, det är hur man jobbar lokalt eller? Ja.
Vi har lite kommunala informatörer här, vet jag. Vi kan skicka med vad man frågan menar, till dem hem och hur det se om vi har några, och inte ersätter. För mig blev eller det vi kan få några kommentarer om hur det jobbas. Jag hade haft i, om det gör det. Alltså jag la man planerar. All inlämning i sociala medier. Ska se. Ersätter sociala medier något i undervisning eller bara komplettering? Därför det var ett väldigt Carolina enkelt Julin. Sätt att få dokumentationen på samma ställe. Mycket praktiskt. Så då ersatte det liksom vanlig pappersinlämning. Men sen så såg väl... Och sen så till viss del så ersatte den väl också en del av klassrumsdialogen. Jag fanns som en dialogpartner på bloggen, eller framförallt kamraterna fanns det. Ja, fördelen var ju att det var lättare att prata när man fick mer tid än vad man fick i klassrummet när man skulle svara på. Så att komplement och delvis skulle jag vilja säga. Det förändrar arbetssättet och det förändrar sättet att se på kunskap och på min roll. Vad är min roll? Är min roll att ha alla rätta svar eller är det att vägleda och handleda er vidare in i? Det förändrar. Alltså, internet gör ju det. Alltså, eller, den men du, så, när det du berättar också. Om det här så känner jag att det här är något som har utvecklat dig och ditt förhållningssätt till eleverna. Det är inte bara att du har vässat pennorna åt dem, utan att ställa den frågan. Och då måste man fundera på vad är det för fråga vi ställer. Du har också fått ett annat förhållningssätt till eleverna. Från början var det ju så att mina elever upplevde att de fick en fråga och så letade de efter ett faktasvar. Och då hade de väldigt, väldigt svårt att hitta information. Så att vi började där. Vad är det för något vi behöver lära oss? Eller vad behöver ni lära er? Ja, vi behöver lära oss hitta information. Vi vet inte hur man hittar information. Och så fick vi jobba den vägen. Hur hittar man material på nätet? Och det här upplevdes... Alltså, jag tror många tror att ja, men då kan de. Nej, de kunde inte det. Vi jobbade med finanskrisen. Och jag tänkte att ja, men det finns så mycket information som helst. Det kom 5-6 stycken och sa vi hittar ingenting, Kristina. Det finns absolut ingenting. Och det var våren 2009 när finanskrisen var som absolut mest het i media. Och de hittade inget. Så då fick vi börja där. Så att jag tror de jobbar väldigt, väldigt, väldigt mycket närmare dem. Än vad man, jag tror inte man kan utgå ifrån att de kan väldigt mycket, men det finns också mycket som man behöver lära sig tillsammans. Frågan dök upp om... Nu ska vi se. Ska vi se, vi förlorade dig lite där, men jag tror vi fick det väsentliga. Frågorna om mobiltelefoner, smartphones i klassrummet. Det kan ju möjligtvis vara provocerande eftersom de också anses så ganska störande. Ska vi se, hitta tillbaka till den frågan. Jag har gjort så att vi har haft en klass på 30 elever med... Egentligen både och, för frågan finns också. Hur många elever, måste eleverna ha var sin dator? Hur gör man om man inte har så många datorer? Jag har tillgängliggjort en skola, en datasal. Jag har fått jobba i helklass och som har fått jobba i halvklass i datasalen under tiden. Man har fått jobba för andra tider. Man har fått liksom friheten att jag vill inte jobba just nu med det här. Jag får jobba med det senare. Men jag har fortfarande haft... Jag har ju jobbat... jag har ju gett vanligt stoff också, för det är ju inte så att bara för att vi jobbar med bloggar så kan man allting. Man behöver också ha genomgångar, förklaringar, man behöver liksom stöd i vad är det för någonting vi ska lära oss, vad är det som är centralt i det här stoffet. Jag har praktiskt försökt lösa. Följt på det, då kommer tillbaka till... Ja, förlåt.
Tillbaka till det med mobiltelefon, Ja, alltså smartphone, det är ju i det... praktiken en dator. Jag har fått flera kommentarer. Det var Maria som Ja, sa, alltså kan eleverna använda sina mobilen mobiler som på har något de här bra sätt, spännande kamerorna, sätt i de klassrummet? här Alltså, kan det bli ljuden, du kan göra nedsättning allt det. Det är i det som någon mån är hela för kruxet som jag verkligen vill poängtera datorn till i mina just det här du talar om skollärare. med samtal Eller och sådana det att saker? man kan inte Stefan förvänta påpekar sig att just det, alla att det är i elever har en praktiken en smartphone. dator Alla i många elever fall. har inte smartphones. Men alla elever har Och en Bodil mobil nämner också och att då som kan man språklärare kan använda jag en använda del mobiler på ofta, de ljudinspelning och verktygen. Man sådär. får också tänka på vad är det för någonting i den här mobilen jag kan använda. Men har man elever som har smartphones så är det naturligt att det också är ett verktyg som man får använda. Men vi kan inte förvänta oss det och vi kan inte kräva det. Ni får inte göra det. Men det är ett oerhört tacksamt verktyg. Otroligt tacksamt. Du kan göra allt därifrån. Ja, då ska vi stänga och hålla oss till det. Ja, precis. Precis. Vi börjar närma oss slutet. Vi är faktiskt vid 12:30 nu. Vi brukar försöka hålla oss till tiden. Vi ska se om vi har någon... Ja, strax. Vi har fått in så mycket frågor. Vi ska se om det är någonting som vi du menar att man ska ha en borde gemensam... ta upp mer av det här. Ja, Ja, men en Lindas alltså, fråga kanske vi kan ta. Jag har ju haft Kan det lyckan bli av det var förvirrat om var hemma, vilken diskussion förs min för elever och statistklass lärare? hade Jag bara undrar mig alltså om som jobbade väldigt mycket med hur sociala medier. pedagogisk synvinkel Men man jag ska tror bestämma att sig man, lite för hur alltså man jag jobbar på en tror att skola med man sociala kanske medier. ska samla, alltså man har en klassblogg. Det är oerhört tacksamt när jag Kanske, tittar på jag har Josef upplevt att det var Salins otydligt. klassblogg till exempel, där går i årskurs 2 på Årstaskolan och de gör alla sina skoluppgifter eller olika och elever gör olika skoluppgifter på en gemensam blogg. De har sin gemensamma ö på nätet som de jobbar utifrån. Och där samlar han också länkar i förhållande till vad de behöver och vilka spel de har gjort och så, vilken läxuppgift den här personen har. Så jag tror att man behöver en gemensam utgångspunkt för annars blir det för svårt och sen får man utgå därifrån. Men den kan vara klassbaserad i lägre åldrar och sen kan den vara ämnesbaserad beroende på hur man jobbar. Nu var det klara. Så är det. Nu blir det tyst. Var det systemet som sa till att vi nog var färdiga? Ja. Så. Ja, nej, men det här var jättespännande. Min Vi har nått presentation kommer jag lägga lite på drygt slides. 12:30, vilket är den tid vi ska sluta. Vi sätter en ära att faktiskt bara hålla på en timme just för att det ska kunna vara en lunch och man ska kunna gå vidare sen. Det finns fortfarande en massa frågor, gissar jag. Och varför inte fortsätta på Twitter, Pero Sweden eller ja, sådana ställen. Bra, fint. Jag kan skicka ut den länken tillsammans med inspelningen. Alla kommer att få länken till inspelningen senare idag eller kanske imorgon snarast rimligtvis då. Och den jag kommer lägga ut den på Twitter också. Så att alla kommer få det och då lägger vi ut. Jaha, så där. Allting kommer, länkarna till ja, det här kommer det skickas också ut via mail. Vad det jag skulle säga. Ja, vi tackar dig så jättemycket Kristina. Det var fantastiskt roligt att ha dig här. Ja. Och jag hoppas att ljudet var så bra så att folk kunde höra det i alla fall. Vi går vidare till nästa sida. Vi tackar för oss. Ja. Där kommer också finnas just en... Tack. Hej.